Hej, välkomna till Anders Julin Gård. Jag ska prata bollplacering med er. Jag ska gå igenom tre olika bollplaceringar. Järnklubbor, fairwayklubbor och hybrider samt driver. Det ser ut så här. Börja med järnklubban. Och jag lär ut att klubbladet ska vara på den lägsta punkten mellan fötterna. Då brukar jag relatera till gylfen. Gylfen har vi här, en linje rakt ner, så. Där har vi bollplaceringen med järnklubban. Kommer vi till hybrider samt fairwayklubbor. Då flyttar jag fram bollen något så att bollen hamnar strax till vänster om gylfen. Här har jag alltså fairwayklubbor samt hybrider. Då kommer vi till driven. Flyttar vi fram bollen ytterligare lite grann. Då brukar jag relatera till loggan vi har på skjortan här uppe. Om vi har någon logga eller vänsterklack. Ser ut så här. Så där har vi de tre standard bollpositionerna som det gäller att ha koll på. Det här kan ändras från dag till dag, så det gäller att vi har kollen på vart vi har bollen helt enkelt. Lägg ut klubbor och kolla. Bollplacering är jätteviktigt. Kolla till där. Ha det gött, hej.